Hej, jag heter Tony McCarrick och jag är digitaliseringsstrateg i Södertälje kommun. Och idag, det här är en uppföljning kan man väl säga på Hack för Södertälje som vi hade för några veckor sedan. Och vi intervjuade de tre vinnande lagen och idag är jag jätteglad att jag får tala lite med Shirin som vann andra priset. Och jättekul att du tar din dyrbara tid att prata med oss. Välkommen till samtalet, Shirin. Tack så mycket, jättekul att vara här. Ja, super. Men vi kan väl börja med, vem är du egentligen, Shirin? Ja, det är den stora frågan alla ställer. Jag tror att jag är en ganska förändringsbenägen människa. Jag drivs av att testa och lära mig nya saker. När jag var yngre så brukade jag sälja konst till vänner och familj. Så jag har alltid varit väldigt kreativt lagd. Men sen så började jag studera liksom byggproduktion med inriktning installationsteknik. Och kanske inte låter jättekreativt. Och så jobbade jag liksom inom bygg i några år. Jag är alltid nyfiken på liksom hur saker och ting fungerar. Och hur de är byggda, vilket värde de levererar. Så jag kände väl att jag behövde få ut kreativiteten inom mig. Och jag satt alltid och funderade liksom på potentiella lösningar till problem inom bygg. Så jag valde att säga upp mig och skola om mig. Så då valde jag att göra ett karriärsbyte och inrikta mig mot affärsutveckling inom AI. Där känner jag att jag får både liksom tekniken och kreativiteten i ett paket. Vilken fantastisk inledning, Shirin. Det är inspirerande att höra. Tack för att du delar med dig. Det uppskattar vi verkligen. Men säg mig, Shirin, varför anmälde du till Hack för Södertälje? Ja, jag har ju deltagit i hackathons förr. Och jag känner väl att det är ett sätt att få utlopp för idéer och utmana mig själv och kliva ur mitt liksom, comfort zone. Så jag brukar googla och leta upp hackathons och när jag såg Hack för Södertälje och kollade på liksom vilka områden det var, då blev ju intresset lite större. Och sen drogs jag även till att liksom hur man connectar det till kommunen. Det finns ju många möjligheter och man hoppas ju att andra kommuner tar inspiration av det. Så man kan skapa det innovativa, hållbara samhället. Super, tack Shirin. Och du gjorde fantastiskt bra ifrån dig och du kammade hem helt enkelt andra priset. Och det var ändå för de av er som lyssnar, vi hade 90 deltagare från minst 14 länder i världen. Det var jättehäftigt under den här 24 timmars hackathon. Så vår jury hade ett tuff jobb att välja ut de tre vinnande lag utifrån de förutbestämda kriterier så att säga. Så att gratulera Shirin än en gång. Men kan du berätta om din pitch så att de som lyssnar och ser nu får en förståelse för pitchen? Ja, absolut. Så min idé handlar om konsumtion av material och hur man ska fokusera på att förebygga liksom överkonsumtion genom att se över köpvanor, planera bättre och dela med oss av liksom perfekt användbara material. Så jag tror min idé är mer fokuserad på värde än produkt och tjänst, även om det är liksom en tjänst. Och det här går tillbaka till när jag gjorde ett antagningsprov till min utbildning. Då hade jag en idé om liksom blocket för material, men mer fokus på transportens miljöpåverkan. Vi har jobbat med industriell symbios i skolan, men jag kände också att det finns ju handelsplatser för allt, inklusive material. Då släppte jag liksom den idén om en handelsplats så att säga, eller hela grejen. Och sen när jag fick syn på den här tävlingen, då var mitt fokus matavfall. Men så kollade jag på min Avanza-app och så kände jag, varför har man inte något liknande för material? Jag vill liksom förenkla inköpsprocessen och även underlätta för företag när de köper material. Genom att de enkelt ska kunna se vad som finns i lager, vad som tillverkas, vad som ligger i beställning. Och vad företag inte använt av tillverkaren. Och det i realtid. Så det är mer så att man inte har överskott som ligger liksom i ett lager där man betalar hyra. För att sedan gå till återvinningen utan att ens ha använts. Och sen för att förenkla det ytterligare så har jag ju tänkt att efter ett tag så kan man ju ta historisk data från företagen för att kunna använda maskininlärning
som ger dem insikter på olika viktiga aspekter. Mm. Så det är mycket material som går till spillo, så istället vill jag att man tänker steget längre innan, så man slipper konsekvenserna efter. Mm. Att man utnyttjar jordens resurser som att det vore oändligt och aldrig kommer att ta slut, men det kommer det att göra. Det är en ganska svår uppgift. Och sen vill jag fokusera på invånarna i samhället. Jag brukar aldrig slänga saker. Om det är en gammal garderob så tar jag liksom delar och gör tavlor av dem. Är det flaskor, plast, alltså jag kan jag tycker att det liksom är kul. Så jag ville få den delen med, alltså så att det är så här företag, tillverkare och liksom privatpersoner. För oftast det kanske är lägre kvantitet av ett material, så kanske det inte går att nyttja inom liksom byggbranschen. Men det kan, du kanske vill göra ett sommarhus och behöver lite material, det vet man ju aldrig. Så att man, alltså jag vill fokusera på att materialet inte ska ligga i ett lager och inte användas. Och sen att tänka på vilken miljöpåverkan tillverkningen av materialet har gjort. Och, ja, så att man tänker efter, har vi gått igenom hela processen för att sen använda materialet alls. Jättekul och verkligen väldigt roligt att läsa din pitch, Shirin, där du lyfter fram just det där med realtidsdata, hur viktigt det här är. Och det här med realtidsdata, we can do it, så att säga. Det har verkligen blivit en jättegrej i samhället. Så den tekniken, den är möjligt. Det vi behöver göra är connect the dots, precis som du har gjort i den här. Och också väldigt spännande att se den hänvisningen till AI som bland annat handlar om sortering av data och allt det där. Och det är många som menar just det där att hållbarheten och digitalisering, vi behöver hitta synergier däremellan, så att säga. Att det är inte två skilda delar, så att säga. Så toppen och bra jobbat helt enkelt. Och de av er som lyssnar, ni får gärna gå till hackathon.södertälje.se och klicka på fliken då. Vinnarna 2022, och där kan du ta del av Shirins pitch i sin helhet såklart. Va? Jättekul. Tack Shirin. Hur var det att delta i den här hacken? Var det stressigt? Var det lugnt? Vad var din känsla? Alltså det var stressigt, men kul. Men sen så jobbar jag ju bäst under stress. Ja. Och sen var det ju kul att det var så många idéer och att det inte bara liksom var från Sverige. Så det visar ju att intresset finns och typ hur människor på så kort tid liksom kan komma på kreativa lösningar. Och sen att man vågar presentera dem fastän de inte är helt fulländade. För man hinner ju inte göra alltså en produkt på 4 timmar om man kanske inte är I mean, jättekul att höra, och vi blev jätteglada att det blev så stort internationellt. Vi trodde vi skulle få från några länder, så vi blev lite tagen på sängen, men på ett väldigt positivt sätt. För att det är så klart att de här frågorna som vi hade på hacket, den inkluderande hållbar uppkopplade samhället, det är globala frågor och vi behöver hjälpas åt. Och det är också väldigt kul att höra hur du berättar hur för dig att tidspressen hjälper dig att bli kreativ. Och jag tror offentlig sektor kan lära sig väldigt mycket av den här typen av process. Där det är ingen överkill, du måste prestera tajt om tid och acceptera that it's good enough, så att säga. Så att, stort tack för detta. Nu närmar vi oss slutet på vårt samtal, men jag har en sista fråga. För det är säkert folk som lyssnar här som funderar på, men jag kanske ska delta på en hack någon gång. Om du skulle ge ett eller två råd till någon som ska delta i ett hack, vad skulle det vara, Shirin? Jag tror att det är att inte vara rädd och inte tänka för mycket. Ofta så tänker man att sina idéer är helt galna. Men jag har gjort galna idéer och det har oftast ändå gått bra. Och även om man inte vinner så har man ju lärt sig någonting. Så kan man ju fortsätta som jag har gjort. Det är bara fortsätta och testa. Så det är ju nog mitt tips. Ja. Super! Tack Shirin. Tack för den tips.
Så stort tack Shirin att du tog din tid för att dela med dig till oss i Södertälje men också resten av Sverige. Vi kommer att sprida den här filmen. Och tack alla er som har lyssnat på detta och glöm inte nu, gå till hackathon.södertälje.se. Då kan ni kolla i lite mer detalj i Shirins pitch men även alla de andra 23 andra fantastiska pitch. Så tusen tack Shirin igen och tusen tack till alla er som har lyssnat och tittat och vi ses igen snart. Hej på er. Tack själv. Hej.